snabbt starta nu då med datorn med SSD-disken. Så vi börjar och sätter på den. Så. Så. Det är Snow Leopard. Det är ju jädrigt snabbt i sig som det är. Men jag tycker det här går ännu snabbare. Och det är ingen nyinstallation så heller direkt. Utan, det är en ganska ny installation, men det är en massa installerat. Alla möjliga olika program. Och det finns en hel del i autostarten också. Så att det är inget fusk på det sättet. Så. Då är den färdig. Och den laddar inget mer alls nu faktiskt. Den är liksom helt klar. Bara köra på. Nu är jag så inne i lilla datorn här nu då. Välkommen eller så. Jag tänkte bara skulle visa lite så ni får en känsla av hur snabbt det går att starta program med SSD-disk. Så jag tänkte vi börja med något enkelt. Så kan vi börja med Safari. Nu klickar jag nu. Kom på en gång. Vi kan gå vidare med mail. Samma sak där. iCal. Ja, alla program kommer ju på en gång liksom. Photoshop tar väl lite längre tid, men vi kan ju prova den också. Den kommer också på bara några sekunder. Och nu är den då lite Twain-rutiner och lite extra plugins och sånt där Photoshop som ska ladda. Så den är inte helt ren. Så det går jäkligt snabbt faktiskt. Riktigt nöjd.